Partivänner, Sverige har gått till val i en historiskt osäker tid. I mer än ett halvår så har Ryssland bedrivit ett brutalt invasionskrig i Ukraina. Och just nu så kämpar ukrainska kvinnor och män för sin rätt att själva bestämma över sitt lands framtid. De försvarar sin demokrati och sin frihet. Samtidigt så använder Vladimir Putin den ryska gasen som ett vapen riktat mot alla Europas demokratier. Vi går mot en krigsvinter. Och i det här läget så har svenska kvinnor och män idag ställt sig i kö utanför bibliotek, skolor, hembygdsgårdar. Tagit sina valsedlar, ställt sig i valbåset och fattat sitt beslut. Det gör mig stolt över vårt land. Det är så vi försvarar vår demokrati. Och på valdagen, ja då väger ju varje persons röst lika tungt. Oavsett om du bor i de glesaste delarna av vårt land eller om du bor i storstädernas höghus. Oavsett om du är kvinna eller man, pensionär eller nyss fyllda 18 år. Det är det som är grunden i demokratin. Alla människors lika värde. Så den största segran idag, det är ju inte ett enskilt parti eller en enskild kandidat. Först och främst så är valdagen en seger för svensk demokrati. Nu har vallokalerna stängt. Men vi kommer inte få ett slutgiltigt valresultat ikväll. Jag förstår att många gärna vill ha besked så snart som möjligt och det gäller ju även mig såklart. Men nu så ska vårt stora demokratiska maskineri få jobba i god ordning. Varje röst ska räknas och det kommer ta tid tills vi får det slutgiltiga valresultatet. Däremot så är valrörelsen över och nu är det ju upp till alla oss som har valarbetat och inte minst alla politiker att visa behärskning, ha tålamod och ödmjukhet. Det är ju en fråga om respekt för vår demokrati. Den måste få ta den tid det kräver. Men även om valresultatet är oklart i det sista så kan jag konstatera en sak redan nu. Vi socialdemokrater har gjort ett bra val. Stödet för oss har ökat. Och det är uppenbart att svensk socialdemokrati står stark. Och till alla er som har gett Socialdemokraterna sin röst så vill jag säga en sak. Tack för förtroendet. Jag och alla socialdemokrater kommer att arbeta hårt för att leva upp till det förtroende som ni har gett oss. Och till alla partivänner, alla socialdemokrater i vårt land. Vilken valrörelse vi har gjort! Vi är så många som har kämpat hårt. Över hela vårt avlånga land har människor engagerat sig. Satt på sig kampanjjackan, tagit med sig en bunt flygblad, lagt tid på att prata politik med människor. Man har ringt och man har knackat dörr och så har man sagt hej. Jag kommer från Socialdemokraterna. Hur många gånger har ni sagt det de senaste veckorna? Vi har knackat fler dörrar än någonsin. Vi har haft samtal i trappuppgångar och på radhusuppfarter. Och en sak är klar. Det hade aldrig gått så här bra utan världens bästa ungdomsförbund, SSU!
Ni är fantastiska. Och ni är väldigt många numera, för ni har värvat många medlemmar. Och jag vet att både jag och Tobias har pratat om att vart vi än har rest i vårt land så har ni varit där taggade, redo och kampanja. Men också hela vårt parti, hela vår rörelse med allt från fackförbund till dörrknackare visar ju hur stark en samlad folkrörelse kan vara när vi samarbetar. Visar hur många vi är, hur hårt vi arbetar, hur mycket vi älskar vårt land. Det är en ära att få vara er partiordförande. Och jag är väldigt stolt också över att vara svensk. Jag är stolt över att få vara en del av det här landet. Få dela det med alla svenskar som också arbetar hårt. Som också vill att det ska gå bra för varje barn i vårt land. Som vill att vi ska kunna vara trygga i varje kvarter och i varje landsända. Som vill leva i ett samhälle där vi kan känna tillit till varandra. Där vi respekterar varandra och där vi löser våra problem tillsammans. Nu ska svensk demokrati ha sin gång. Alla röster ska räknas och vi ska vänta på ett resultat. Men medan vi gör det så ska vi bära med oss att vi har gjort ett bra val. Vi har ett bra valresultat och vi har gjort en fantastisk valrörelse. Tack allihopa!